heter jag gjorde den här svenska sommartallriken. Ta koll in klippet, ska vi se. Ja men tja, välkommen till Hjälby kök, Sven här. Nu ska jag göra det somrigaste man kan göra. Jag ska presentera hela sommaren på en liten tallrik. Svensk färsk potatis, jag har skrubbat den och vi ska då ta i salt. Här är ungefär lite med lite vatten, så blir det en 3 matskedar salt ungefär. 2-3. Och den här fina primören, svensk färsk potatis, den ska koka cirka 10-15 minuter. Ja, man kan börja känna med sticka någonstans vid 12. På med plattan. Men under tiden vi kokar potatis ska jag göra krytonger på kavring. Så, det blir lite roligare i krytonger än helt vanliga sådana här gjorda på ljust bröd. En ugnssäker form. Vi sprider ut dem lite grann. Och lite, ja, naturell olja. Det är bra med olivolja också. Och så vänder vi runt dem. Och så kör vi in det här i ugnen. Ja, så de får rostas och bli torra och fina. Rädisor. Och de delar vi då i, så det blir 4 bitar på en. Typ så här. Ja, vi ska ha lite gräslök också. Ja, det här var nog det minsta i grytvägen hittar. Och sen en bit smör i, så ska den få smälta. Jag har förvarmt den. Matje. Ja, det är det som hör hemma på den här tallriken och lite gräddfil. Nu har färskpotatisen kokat klart. Det är dags att hälla av vattnet. Sen ska den ångas av lite. Så, nu ska vi ånga av potatisen så att den inte blir blöt och tråkig. En ren kökshandduk lägger vi så här vid kastrullen. Eller grytan, vad ni nu använder. På med locket, för den ligger där 2 minuter ungefär. Men under tiden potatisen ångas av så kan vi börja lägga upp matchen. Ja, någonting sådant. Lite rädisor. Och lite gräddfil, ett par klickar. Och gräslök. Precis lite grann. Färskpotatisen. Och på fisken då. Ansjovisen. Lite smält smör. Och några dillvippor ovanpå fisken.
och krytonger. Ja, det är mest för att vi ska få lite crunch. Men där är den. Och kronan på verket. Och vad passar inte bäst då som en svensk stark öl? Och ja, en liten jäkel till. Så, där har vi den. Men låt mig presentera svensk sommartallrik enligt Jallbys modell. Ja, det är väl dags att undersöka, smaka av hur det är alltså. Ja, men låt mig presentera. Jag kanske sa det precis. Svensk sommartallrik, men det här ska vi gå åt. Crunchet från krytongerna, sältan från fisken. Allt finns där. Kära tittare, jag vill passa på att önska er en riktigt glad midsommar. Ja, men tack för att ni tittar på min kanal. Jag hoppas verkligen att det inspirerar att fira midsommar så som jag gör. Med en gudomligt god sommartallrik. Den här kan man äta precis när som helst. Så tack än en gång för att ni kollar på min kanal. Så ses vi nästa klipp. Får ni ha det. Tja!